Från Oskar, välkommen hit. Tack. Det har ju blivit jättemycket kritik mot Marcus, förutom också en del obehagliga hot, men kritiken, håller du med om den? Ja, det kan jag absolut säga att jag gör. Alltså problemet med den här tweeten är ju alltså att Marcus Birro gör terrorism till någon slags islamsk sak. Och där det i själva verket är så att alla de här terroristerna då egentligen har någon slags blodtörstig islamistisk fanatism gemensamt och inte då som islam generellt. Och det är därför väldigt man många... har skrivit att det är fanatiker eller man hade skrivit hade på ett annat sätt. Då hade man hade varit mycket närmare sanningen då. Mm, och det är därför väldigt många blir så berörda av det här och upprörda i och med att det är en så grov generalisering och någonstans i slutändan misstänkliggör väldigt många människor som då potentiella Och nu tittar du på Tommy Dahlman som är här för ämnet. För att du har turnerat med Birro, du känner honom. Vad tänker du om det här då? Ja, för det första så samarbetat ett par år med honom vet jag att det finns inga rasistiska uttryck överhuvudtaget ur hans mun. Utan det är ju ren och skär överdrifter som har tagit enorma proportioner till och med mordhot. Och då tycker jag det är viktigt att vi markerar... inte mot Birro utan mot den förföljelse som han får lida av det. Tycker du han skulle uttrycka sig på ett annat sätt? Att han skulle, eller var det okej det han skrev? Absolut, det är ju fakta. Det finns inga rasistiska uttryck i det. Utan det där, den formuleringen finner du i... religionsvetenskap, religionshistoriker etc. Det hoppar Oskar. Det är väldigt dålig fakta i och med att den är så generaliserande. Du kan inte använda den till någonting. Utan vad de här terroristerna har gemensamt, det är just den här islamistiska fanatismen. Och du säger att det inte kommit någon, som du säger, rasism ur Birros mun. Han deltar i då alltså den jätterasistiska och hatiska sajten Exponerat podcast, Radio Länsman, där han sitter med då ledande intoleranta personligheter och där han faktiskt håller med när man beskriver islam som en barbarisk totalitär ideologi och alltså inte en religion. Och det skulle inte jag kalla en någonting annat än intolerant och faktiskt slutande. Det är inte så generaliserande att dra hela religionen. Och den är relaterad till i... islam. Men, säger Eli Gunder, samma insikt befriar oss ifrån tanken att alla muslimer skulle tolka islam som ISIS. Men är inte det som är Oskar? Det är religionsvetenskap. Ja, men det är nog väldigt få. Du talar om subjektiva upplevelser. Det är väldigt få. Det skulle vara väldigt få som säger att IS inte överhuvudtaget har med islam att göra. Men vad de har att göra med, likt alla de här Al-Qaida, Al-Shabaab och allt vad de nu heter för någonting, det är att de har just den här mordiska, islamistiska fanatismen gemensamt. Men Oskar, du flyttar fokus fel. Så berätta det. Nej, det är du som har fokus. Nej, fokus och dessutom så måste jag också bemöta det som du säger med subjektiva analyser av den här podcasten. Du har mycket subjektiva uppfattningar. Nej, men du kan ju bara lyssna på den. Så hör du själv hur han, när han får frågan, tycker du att folk borde veta eller känna till det här bättre? Då svarar han, ja, så är det ju absolut. Men problemet med dig, Oskar, och hela den vänsterflanken, det är för liberal. Och förresten så kallade antirasister, det är att man har plötsligt flyttat den pedagogiska svåra nöten att knäcka på Birros bord, medan du måste naturligtvis se företrädarna som islam, för islam, som äger den nöten att knäcka. Det ligger inte på Birros bord. Hej Marcus. Hej, hej. Hej, du hör diskussionen lite här. Den blir het rätt snabbt. Jag undrar, ångrar du den här tweeten som satte igång det här? Nej, det är absolut inte. Jag hörde innan där att du tyckte att det var jag som var i blåsväder nu igen. Och det kan man väl möjligen tycka, men det är faktiskt... någonting betydligt viktigare och väsentligare, nämligen yttrandefriheten som sådan som är blåsväder. Därför att om man inte kan skriva den här saken på Twitter, som dessutom var fullständigt faktaunderbyggd, så är... alltså den här, när det gäller den här smala åsiktskorridoren så blir den liksom bara smalare och smalare. Och man hade ju hoppats att en enda av de här så kallade liberalerna och antirasisterna och kommunisterna och alla de som har ägnat väldigt mycket tid åt att förfölja och hota och vara arga och hata... om de hade ägnat bara en liten bråkdel tid åt att faktiskt fördöma det hat och de mord och de våldtäkter och de halshuggningar och de brott mot mänskligheten och de terrorattacker som sker i islams namn. Alldeles oavsett om det är en perverterad version av islam så sker det i islams namn. Om de hade lagt lite tid åt alla de människorna som råkat ut för det istället för att lägga tid och hata och hota mig och min familj så hade de... ja, du säger att den är högerextrem och en del andra säger att den är högerextrem. Jag fick en fråga om att vara med och de ville... Du tycker inte själv det, eller?
Jag visste inte vad det var för någonting. Jag fick frågor om att ställa upp och svara på en del frågor gällande de mordhot som jag hade fått. Och det är ganska intressant också, för att det är då, jag ska tydligen stå till svars för vad andra säger i ett radioprogram som jag är med i 10 minuter. Det är också roligt. Du har inte svarat när hon sa det och du sa inte det när han sa det. Det är om man skulle använda det argumentet, som jag skulle gå in i Sveriges radiostudio och sitta med Lars Ohly eller Magnus Bettner eller någon som kanske inte applåderar allting jag gör dygnet runt i en P1-studio. Skulle jag då när jag kommer ut därifrån bli utskälld för vad de sa? Den frågan till studion då. Oskar, är det rimligt att ställa det kravet då på att han är med, absolut, han berättar om hoten. Hoten har vi ju sett, de är ju på riktigt. Mm. Det är ju folk som skriver att 10 lax till den som knäpper Birro. Fullkomligt vedervärdigt. Ja. Men det som springande punkten här är att faktiskt Birro håller med. Det är ju det som är grejen. Han håller med när de säger att islam är en barbarisk totalitär ideologi. Och det är lite det som är skillnaden här. Hörde du det, Marcus? Oskar, jag tycker att skillnaden är att du håller med i podden, inte att du bara sitter tyst. Ja. Du säger ja, men delvis så är det ju det också. Alltså, man läser in en massa saker som jag aldrig har sagt här. Eller. Alltså det här att alla muslimer skulle vara. Eller. Jag har överhuvudtaget inte påstått att muslimer är terrorister. Vad som var själva grundgrejen till den här tweeten var att jag läste en text ifrån någon som hade skrivit att i nutid, för det är viktigt. För kristendomen har mycket att svara för när det gäller det som har hänt. För inte tala om den rörelse som jag har på väg mot den katolska. Alla vet vilka fruktansvärda skändligheter som begått i deras namn. Men när det gäller nutid så var det någon som hade skrivit någonstans, jag kommer inte ihåg vad det var, att alla religioner är lika goda kolsupare i hur det ser ut i världen idag. Och då gjorde jag, eftersom jag inte är journalist, en vanlig Google-sökning som funkar bra i nästan alla sammanhang. Och så såg jag att det stämde inte. Utan nästan alla religiösa konflikter 2014 hade islam i botten. Det var det jag skrev. Mm. Och det är sant.